Ja. Sist jag såg Hampus Nessvold som har skrivit den här boken så stod han på scen inför utsålda hus. Och ja, han blottade både sig själv och en snäv mansroll i sång- och scenföreställningen Ta det som en man. Nu har han också skrivit den här boken. Och den heter Säg att du älskar mig. Och det är en väldigt härlig skildring om jakten på bekräftelse och kärlek. God morgon, Hampus. Nej, men god morgon. Alltså, finns det någon som inte jagar bekräftelse och kärlek? Nej, svarar du gärna på det. Jag vill gärna träffa den personen i så fall. Jag tror inte det. Alla gör väl det på något sätt. Däremot så kanske det är lite olika hur aktivt man gör under delar av livet. Är det så? Blir det bättre menar du? Det blir bättre. Ja, vad skönt. Men det är oklart om det beror på att man själv har mognat som människa eller om det är så att man har hittat kärleken. Ja, just det. Ja, för min bok är ju lite i alla fall att det handlar ju om att söka kärlekbekräftelse och att man ofta slutar upp på fel platser eller hos fel människor kanske. I jakten på det där. Ja, och ska vi bara berätta, för den är uppbyggd liksom på ett väldigt speciellt sätt. Det är någon slags blandning mellan berättelser ur livet och någon slags sms-poesi. Hur har det gått tillväga? Nej, men det är tre ben kan man säga. Det är en del som är korta vardagspoesitexter som är tankar, känslor, upplevelser om allt möjligt som kan pågå inuti, liksom om ångest, ängslighet, jämförelse, allt vad det kan vara. Och sen är det sms-konversationer som lite mer är kanske livet utanför och inte inuti på något sätt. Och så är det jättefina bilder som fotografen Ylva Sundgren har tagit. Vad vill du att man ska känna när man läser den här boken? Jag vill väl att man ska liksom bara... Dels ger jag ut den för att jag själv känner väldigt mycket och vill kanske få bekräftelse på att fler känner samma sak. Och att de också känner så här, gud det var någon mer som tänkte och kände så här. Och allting är väl egentligen den tiden i livet som jag är i just nu. Så här, 23 år gammal, förbi barndom, tonår, skoltid. Alla de här trygga ramarna som har hållit ihop en och fört en framåt hela livet. Och så helt plötsligt står man själv med ödet för sitt eget liv i egna händer för första gången. Och det är känslor utanpå och inuti, tycker jag, hela tiden. Är det... För ibland funderar jag på om det här är något som bara har med ungdomen att göra eller om det också är en generationsfråga. Jag kan känna ibland att vi kanske var mer så här råbarkade eller vi kanske inte tillät oss att känna så himla mycket. Nej, det kanske var så. Fast vi gjorde väl det, antar jag. För då är det väldigt mycket, jag känner att, nej, men då känner jag att, nej, men då känner du att. Och att man liksom hela tiden tar hänsyn till sina känslor väldigt mycket, både gott och ont. Och det gör att hela livet blir en enda lång avstämning, känns det som ibland. Vad är det goda? Nej, men det goda är att man vet lite mer om sig själv kanske. Och att man är mottaglig liksom, för liksom, att inte hamna upp i vissa sammanhang där man kanske annars hade gjort om man inte hade känt så mycket eller man förstår varför vissa saker sker igen. Men det jobbiga är att man fastnar hela tiden i att överanalysera saker och liksom, försöka hitta en koppling i sig själv. Hur känner jag inför detta? Istället för bara ta ketchup och makroda om det liksom, är gott. Börja inte analysera hur du känner inför det valet till exempel. Ja, det är bra. Jag håller med om det. Ibland kan jag tänka att vi var någon slags stenåldersmänniskor i vår generation lite mer. Nej. Kanske. Men jag tänker också att det här sociala medier märker jag att alla har, som du sa, ett grundläggande bekräftelsebehov. Men jag tror att det har liksom utvidgats väldigt mycket av sociala medier också. Och jag känner också för att jag typ står på scen till exempel. Att det har gjort att mitt bekräftelsebehov är ännu större. För att det är inte en normal grej att man går till sitt jobb och sen efter varje utförd syssla så får man en liten applåd efteråt. Och det är ett koncept som inte funkar över i livet eller privatlivet. Hur hanterar du det då? Nej, men jag försöker tänka på det, men ibland blir det ju att man står där hemma framför tom diskmaskin som man har plockat ut och tittar på sin sambo och bara... Det flyger ju inte alls liksom. Så då får man ju bara komma på sig själv. Men, nej, nu får vi lugna ner oss lite. Ska strax åka härifrån, ringas då. Hjärna, hjärta, saknar din småländska ändå. Och jag din hesa stockholmska. Saknar typ dig lite också. Det är många sms-konversationer här som måste dechiffreras. Jag satt och funderade på okay, vilket läge i relationen eller i bekantskapen skickades det här? Mm. Och så. Kan du ge oss några ledtrådar? Nej, men alla sms'en är mellan två människor, samma människor hela tiden. Och det är ju en kärleksrelation som börjar med en gillad bild på Instagram. Och sen så blir det att man pratar lite så där i början. Ska vi ses? Vill du ses? Och så utvecklar det sig till att de träffas. Och så får man liksom fatta själv var i relationen de är. För att det är ganska fragmentariskt bara berättat hela tiden. Så att man ska kunna lägga in sig i ett rött hjärta. Hur ska vi avkoda det i en sms-konversation? Betyder det kärlek? Eller liksom, vad är... Kvinsan. Men vet du vad? Jag skickar ju alltid röda hjärtan. Jag kan göra det i jobbmail också. Skriva kram, hjärta, hjärta, hjärta. Och folk tycker det är helt galet. Vad tycker du om det? Tycker du att det är helt sjukt? Ja, jag brukar skicka
lila hjärtan. Nej. Nej, jag skickar nog väldigt mycket röda hjärtan också. Fast sen, det handlar ju om kontexten. När jag skickar till vissa personer så blir ju röda hjärtan väldigt betydelsefulla. Ja, men när jag skickar, om jag skickar ett så här hjärta med en sån pil i, du vet. Det finns ju också. Då brukar det vara när jag är lite sur. Då vill jag visa att nej, du fick inte det röda hjärtat. Nu fick du ett med pil i. Aha. Samma sak om någon gör det till mig. Det skulle jag aldrig uppfattat. Nej, men skulle du skicka ett rosa hjärta till mig eller ett lila, då hade jag nog reagerat på det. Bara, fan har jag gjort Jenny? Varför är hon sur? Jag fick inte röda. Det är så komplicerat nu för tiden. Det är det jag menar. Ja, men det har verkligen blivit det. Men vad får det, vad den här komplikationen för liksom konsekvenser i er generation då? Nej, men det vet jag faktiskt inte. Jag håller ju bara på att improvisera också på något sätt. Men jag tänker att det är skönt att kunna göra det högt också på ett sånt här sätt. Sen blir boken kanske, vissa kanske uppfattar den som en enda stort liksom klagande och säger ingenting bra i livet. Det ska problematiseras hela tiden. Men jag tycker också att det finns något komiskt i att det är så här. Och att alla går runt och ältar, tänker, analyserar och har sig. Och att det finns något fint att kunna dela där och kanske kunna skratta åt det med lite distans. Ja, det finns också något väldigt sorgligt i att det här introspektivt, man tittar inåt hela tiden istället för bara, liksom, nej men jag skiter lite i mig själv. Och, ja. Och samma sak, det var någon som sa till mig häromdagen bara, usch, jag är så låg, jag mår så dåligt. Och min impuls är att säga, gud, har jag gjort någonting? Istället för bara, okej, varför mår du dåligt? Jag går tillbaka till mig själv direkt, liksom, nu måste jag få en del i detta och få det handla om mig. Det är också en sån här grej som man känner är så här, usch, vad äcklad man blir av att liksom, man har kommit till en sån. Men tror du att den situation som vi befinner oss med den här pandemin, där det är ju sociala medier kanske har, Instagram har ju gått ner, människor har inte lika mycket att skryta med, ja, eller vad man ska tycka. Det har ju förändrats. FOMO, fear of missing out, har också liksom kanske avtagit lite. Kommer vi dra göra lärdom av det här, tror du, för framtiden? Det vet jag inte, men jag tycker att det är väldigt, om man får se så, allting som sker nu är ju så hemskt och jobbigt på alla sätt och vis. Men utifrån den aspekten så känns det också som att man får hämta lite andan just nu utifrån liksom det här fear of missing out och liksom att jämföra sig och allt det där. För det blir så oviktigt helt plötsligt. Och det är lite skönt om man får se någonting positivt liksom i det här hemska som händer hela tiden. Men allt det här arbetet som du har lagt ner med din föreställning Ta det som en man, som ju analyserade mansrollen och liksom hur snäv den är, och den här boken som också handlar delvis om det, ju, vem man är eller hur andra människor förväntar sig att man ska vara. Har du liksom tagit dig själv vidare med den här processen? Ja, men jag tror den här boken är nog ett outtalat liksom vidare spår för mig. Att ta det som en man handlar väldigt mycket om att bryta sig lös och att säga, nej men jag ska inte vara den här personen som jag har försökt vara jättemycket och ansträngt mig för att vara, utan nu ska jag identifiera mig själv. Jag tillåter mig att gråta alla tårarna, jag tillåter mig att tänka tankarna och känna känslorna. Och vem är jag då? Jag tror att det är det där den där boken handlar om, och det är det sökandet som kommer kanske efter tonårstiden som många kanske tänker är det största sökandet efter identitet. Jag tycker att på många sätt var det ju lättare för att det fanns många andra som höll ihop ändå. Men nu är man ju helt ensam på den resan och ska ha mycket fler svar. Och man känner sig liksom fortfarande för ung för att veta, men för gammal för att inte ha den där planen än. Ja, man kanske inte måste ha så mycket planer, måste man det? Men blir det bättre då? För någon sa att när man fyller 40, då bara synkas allting. Det blir så gött och härligt. Jag vet inte, vi får 7 års ålder. Så blir det ännu värre. Ja. Nej, det blir inte. Det blir bättre. Gud vad skönt att kunna sitta här som någon liksom vis tant och bara, ja, det blir bättre. Allt blir bra. Det kommer bli bra, som Lalle sa. Ja, underbart. Tack för att du kom. Tack. Och säg att du älskar mig, heter den här, ja, vad ska vi säga? Poesiboken, betraktelsetexten. Ja, vardagspoesiboken. Ja. Lycka till framöver. Vi ses. Tack snälla. Mm. Hej då.